god morgon Niklas. God morgon, god morgon. Hur står det till? Jo, tack, ja. Ja, så där efter förlusten, men helt okej. Okay. Ja. Du ska snart köra en sportsändning, det gör du i nästa halvtimme. Men vi börjar, vi måste ju prata om den här matchen igår. Mm. Vad tycker du om matchen? Ja, det är väl, man får väl ändå säga att det är en platt match av Sverige. Och Japan gör, alltså Sverige gör sin sämsta match kanske i turneringen och Japan gör sin bästa. Och då blir det klassskillnad. Mm. Nu, så att, vad var det viktigaste som största orsaken till att de föll? Jag tror att det är att... Ja, Caroline Seger spelade ju inte. Nej. Och Lotta Schelin var lite småförkyld. Det är små saker som spelar in. Och Denneby fick ställa om i uppställningen precis inför matchen där. Och de verkar inte riktigt bekväma i det. De kändes lite nervösa. Ja, jag tror att de var lite tagna av stundens allvar. Så där. Många... Lite så. Ja. Nu vart det ju då ingen final. Nu blir det en bronsmatch istället mot Frankrike. Mm. Vad tror du om den? Spelas på lördag? Ja, Frankrike har ju överraskat, tycker jag. De spelade ju otroligt bra mot USA igår. Mm. De förde ju spelet långa stunder. Så att, det är inte alls något säkert brons för Sverige. Utan hade man frågat innan turneringen hade man kunnat sagt att ja, men Sverige ska slå Frankrike. Ja. Men de har bra spelare. Det finns många bra klubblag i Frankrike. Lyon som var Champions League här. Så att de är på uppåtgående. Är det inte det här som är det som är spännande med en turnering? Det händer saker under resans gång på ganska kort tid. Nya spelare får kliva fram och andra får kliva av. Ja, precis. Ja, men hade man räknat upp innan vilka lag som skulle vara framme nu då i final och så hade man inte gissat på de här lagen. Nej. Så det är det som är lite charmen. Just det. Tyskland är borta och USA står nu på ena planhalvan och på andra sidan så kommer Japan stå. Vilka vinner finalen? Det är omöjligt att säga. USA har ju ett gäng riktiga vinnarskallar. Ja. De har ju visat det både i kvarten och semifinalen nu här. Samtidigt som Japan, jag tycker att deras spel imponerar mer. Deras kortpassningsspel, snabba förflyttningar. Och spelet imponerar mer, men USA har ju några riktiga matchvinnare. Så att det och, och en rutinerad coach, förbundskapten. Ja, precis. Mm. Exakt. Du, om vi nu ska gissa någon siffra då i Sverige-matchen på lördag, vad säger du? Ja, jag skulle säga att det är 1-1 och förlängning. Och så får vi se vad som händer där. Okay. Jag tror att det blir rätt tufft. Men det är klart är väl att det är ändå stort för svensk fotboll det här. Uh-huh. För svensk damfotboll, helt visst klart. Och alltså, visst är det en framgång ändå? Absolut. De har inte tagit medalj sedan 2003. Nej. Det ska man komma ihåg, 8 år sedan sist. Så att de är framme och har chans att ta medalj och det är stort. Vi ser fram emot det och så gläds vi åt en vinst på lördag. Det hoppas vi. Tack. Tack.